Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Jag sitter här med Astrid S. Hallå! Hallå! Och idag är du i Stockholm för du ska på konsert. Ja. Lite showcase. Yes. Hur känns det att vara här? Du, det är gott att vara tillbaka. Ja. Jag har varit massor i Stockholm för. Du har det? Ja. Så det känns bra. Så jag tänkte så här. Du är ju en ung tjej inom showbiz. Ja. Händer det någon gång att folk inte tar dig på allvar för att du är så pass ung liksom? Ja, det händer väldigt ofta. Men jag är väldigt heldig fordi alla i mitt team, närmaste team runt mig, har extremt mycket respekt och tillit till mig som artist. Da. Så heldigvis är det ingen i min på en måte omgangskrets som jag føler ser ner på mig. Men ofta hvis jeg skal i studio eller møte andre folk i bransjen, så merker jeg at management som bara ja, da merker jeg at de kan være litt du er 19 år og blondt hår og spesielt når man skal skrive låter i studio med store produsenter, så kan de være litt sånn men hun har ingen bra ideer eller ingen erfarenhet. Ja. Så det Prove them wrong. Ja, men det er jo litt skjønt også, fordi de har jo ingen forventninger. Nej. De tror jo ikke at jeg kan synge engang, liksom. Och så kommer du och bara blow them off. Jeg håper jo jeg gjør det da. Det kan jo være at de tykker jeg er dårlig likevel, men Fast det tror jag verkligen inte. Nej, jag alltså, hoppas once they hear you sing, girl. Så jag tänker så här. Vad har du för bra tips om man vill satsa på en karriär som har en ganska tuff showbiz liksom? For det første da, tror jeg, altså man må jo på en måte ha jättelyst til å gjøre det. Det må være det du har mest lyst til å gjøre i hele verden, hvis ikke så kommer du aldri til å orke det. For meg da, så er det 80% av tiden går med på tråkige greier, som å reise, pakke kofferten, sitte og vente på en flyplass eller liksom. Ja, jag kan tänka mig det. Men så er jo de 20% der jeg får stå på scenen, eller sitte i et studio og skrive en låt, eller gjøre noe rolig da, det veier jo. Ja. Så man må ha jättelyst til å gjøre det. Jobbe hardt, så klart. Men også det som har vært veldig viktig for meg, det er å ha riktige folk rundt meg, da, som jeg sa. Finn folk som respekterer det som jente eller gutt. Hvor gammel du er, hvor mye erfaring du har, at de uansett har respekt og tillit. Och att folk ser det som en person också, inte bara ikke en bare sak brand. man bara kan kasta runt. Ja. Liksom. For mange så blir man jo liksom Astrid S, brandet, eller bare en ting som de tjener penger på. Folk ser inte det som en människa. Nei. Så man må finne riktige folk. Jeg tror ikke, jeg har aldri ville ha gjort det her hvis jeg ikke hadde følt at jeg hadde hatt riktige folk rundt meg. Og så tror jeg det som også har vært viktig for meg er at man må bare gi litt faen. Jeg sluttet jo på gymnasiet. Gjorde du? Ja, når jeg var 17 så sluttet jeg på gymnasiet og flyttet til Oslo. Ja. Och då satsade du på musiken? Ja, så da ga jeg jo alt liksom. Og på det tidspunktet så hadde jeg ikke plateselskap eller gitt ut noen ny musikk. Nej. Så ingen hadde jo egentlig hørt så veldig mye fra meg. Nej. Och sen bara boom! Boom! Ja. Men tenk at mamma og pappa lot meg få flytte når jeg var 17 og bare slutt på skolen. Ja. Men det måste ju betyda att de verkligen tror på dig också. Ja, absolutt. Det gjør de. For først når jeg frågade om jeg kunne få slutt på skolen, så var de bare nei. Og så tenkte de seg litt om. Så sa de ja til slutt. Og da ble jeg litt sånn her, nei, men Jag kanske inte vill. ja, for ni er jo foreldre. Ni skal jo si, eller ni skal jo si nei, liksom. Ni skal være de som bare, nei, du må gå på skolen. Så da var jeg litt sånn, kanskje jeg skal gå på skolen og ikke slutt. Og da bare, jo, det her kan du gjøre, Astrid, og vi kjører det til Oslo, og du flytter dit, og det her klarer du. Så de kjørte meg til Oslo med flyttelasse, og hej då, lykke til, liksom. Det var som min mamma, hon bara, du kan flytta hem igen så kan du få satsa på YouTube och se vad som händer. Så gjorde det och så bara, boom. Det er jo precis det samme da. Shit, ja. Så det... För att du flyttar ifrån och jag flyttar hem. Ja, men bare at man får lov til å gjøre det. At de støtter det man gjør, ja, liksom. fordi det er så A4 da, og skal fullføre skolen, og så kan man prøve noe annet, eller liksom man må ha en jobb ved siden av, eller i dag, eller i 2016, så er det så mange muligheter med utdanning også. For meg å prøve å være artist i 5 år, og går det til helvete, så kan jeg gå tilbake til skolen, liksom. Det er ikke verre enn det, da har man i hvert fall prøvd. Och det är därför det är bra att du är så ung också, för att det är ju aldrig för sent för dig att gå tillbaka. Absolutt ikke. Og om du er 30 år også, eller 40, så er det ikke for sent å prøve å... Nej, det är sant. Alltså man kan ju alltid följa sina drömmar. Ja. Det kan man. Preach. Preach! Och ni som föräldrar som kollar på det här, låt era barn få satsa på sina drömmar. Går det åt helvete så får de komma hem igen helt enkelt. Ja, men det er ikke verre enn det. Vi tenkte jo når jeg skulle flytte til Oslo at vi prøver et år. Og det worst case så må jeg flytte hjem igjen og fortsette på skolen.
Og altså, det jo ikke så ille. Men det når man tenker på hvor bra det kan gå da. Eller sånn, det har jo gått ekstremt bra. Jeg var jo veldig heldig. Det är inte som att du söker ett vanligt jobb som servitris någonstans nu. Nej. Eller jobb i det helt rätt. Det går fint. Det går bra. Ja, det går bra. Men jag tänkte så här, eftersom du är lite inriktad på sång så hade jag tänkt att vi skulle köra en liten humming challenge. Vet du vad det är? Nej. Att jag ska nynna på en låt, så ska du gissa vilken det är. Och sen ska du nynna på en låt och så ska jag gissa det. Du vet vad nynna är, va? Ja. Och hur säger man det på norska? Nynna. Ja, det är samma? Ja, men då så. Take it, do you break it off when it hurts? Det var så enkelt. Det var alltså Astrids låt jag sjöng på. Ja. 1 poäng till mig. Ja. Oh, we don't gotta go to work. Work. Det var svårt. Men det var ändå så jag bara, okej, men någon som har enformiga toner. Okej. Det var skitsvårt att komma på nu när jag hör den själv. I'm sexy and I'm know it. Herregud. Det var jättesvårt. Det var skitsvår, förlåt. Okej. Då ska jag finna en svår än till det. Ja, kom på en svår. Robin Thicke. Baby, I'm out of my I hate this good love. I know you want it. Good girl. Okay. Let's talk about sex. Yeah! Let's talk about you and me. Let's talk about all the good things and the bad things that may be. Let's talk about beep beep. Bing bing crazy frog. Jag vet inte vad det heter egentligen. Nej, crazy frog. En sista minigrej. Så ska vi köra antingen eller. Okej. Så du får 2 alternativ. Okej. Och så ska du välja vilken du föredrar. Är du beredd? Ja. Chips eller godis? Godis. Restaurang eller hemmalagat? Hemmalagat. Sjunga live eller i studio? Syng live. Höger eller vänsterhänt? Höjre. Spara eller slösa? Slös. Jag är likadan. Alltså jag tror att jag höll med om alla. Ja. Fast jag tror att jag hade vågat sjunga i studio mer, för jag har scenskräck. Så jag hade inte vågat sjunga live för folk. Ja, det är ju, jag føler det är en extrem sport. Att sjunga live för ett publikum. Ja, jag kan tänka mig det. Men det känns bra efterpå. Då føler man att man har conquered the world. Ja, jag kan tänka mig, alltså kicken efter man har sjungit live för en publik som bara, wow! Ja, men var det många som kände igen dina låtar när du har turnerat nu? Ja, det har varit helt vilt. Är det sant? Ja, på slutten så har folk stått med plakater. Och før jeg gikk på scenen så har de varit sån Astrid. Vad roligt! Men han har ju verkligen promotat dig också, tror jag. Alltså jag följer honom på Twitter. Ja, han tweetade mig idag. Ja, men jag vet inte vad jag ska svara. Men är du så här rätt cool eller är du så här fangirl? Jag är sykt fangirl. Jag blir skärm när jag så att han tweetar mig. Så jag måste liksom finna en sykt bra vad ska jag tweeta bara. Ska man vara cool eller ska man vara fett så här? Kanske jag ska tweeta nu. Men vad ska man svara på det då? Thank you so much. Thank you for everything. I love you. Alltså det är hellre typ att man är genuin och bara tack så mycket, du är bäst, än att man bara tack. Thank you so much, you're the best. Thank you so much, you're the best. Ja. Om ni ser Astrids Twitter när man skriver på Troy, det var jag som går på det. Eller så blir YouTuber då. Ja, men gud. Alltså vet du, det hade varit så kul att få följa ditt turnéliv på YouTube. Det var allt för den här videon, hörni. Glöm inte bort att kika in Astrid på Twitter, Instagram, Spotify, you name it. Och YouTube. Och YouTube. Ja. Och YouTube. Speciellt YouTube. Tack för att jag fick prata med det. Ja, men tack så jättemycket för att du var med. Min. Ja, det var helt vilt. Och hoppas att ni verkligen tar åt er av tipsen som Astrid har gett er. Kör hårt. Ja. Tack för idag, hörni. Och så ses vi i nästa video. Hej då!